När Elisabet hörde Marias hälsning sparkade barnet till i henne och hon fylldes av den helige ande. Och så skriver Paulus att Gud har gett oss anden som borgen i våra hjärtan. Kan du känna hur barnet sparkar till i magen? Var uppmärksam under gudstjänsten. Kanske det händer. Jag var nyligen i Costa Rica och besökte en barndomsvän. Och när han talade om hur vår tro har hjälpt oss genom livet så sammanfattade han det i en mening och sa: If God puts you to it, he will take you through it. Det är gott om kvinnor i kyrkbänkarna. Men det är ont om kvinnor i Bibeln och i ledande roller i den världsvida kyrkan. Men den här kyrkan är tillägnad kvinnan som lät Gud bli människa. Kvinnan som födde Gud, världens mest kända kvinna. Bland det lilla man kan anta om Maria är att hon troligtvis var ett barn när hon väntade Jesus. Kanske 12-13 år. Bara den historiska kontexten är så omänsklig för oss att ens kunna omfatta den. Ett barn, äktenskap. I Costa Rica så besökte jag ett indianreservat där man hade skolavslutning samma dag. Efteråt fick jag veta att en av eleverna, en 13-årig flicka, redan var gravid med en 30-årig man. Det var lika obegripligt när Jesus blev född av Maria. Vi kan omöjligt ta till oss de här omständigheterna. Vi vet alla också att en central tanke i kristendomen är att Maria var jungfru. Och i den katolska kyrkan där tror man dessutom att Maria var syndfri ända från födelsen och att hon fortsatte att vara jungfru hela livet, trots att Bibeln säger att hon hade i alla fall 2-3 söner till. Ständig och syndfri jungfru. Så ser många människors bild av Bibelns kvinnliga hjälte ut. Ganska otäck. Din och min bild av Maria kan se helt annorlunda ut. Hur vi väljer att gestalta henne kan se olika ut för olika människor, olika i alla tider. Ingen har tolkningsföreträde. Men den stora utmaningen för dig och mig är att du och jag ska våga vara Maria, hur syndfria eller fläckiga våra liv än må vara. Själv så är det viktiga inte om Maria var jungfru, notoriskt otrogen eller polygam. Jag vet ingenting om den historiska händelsen. Vad jag bryr mig om i den här texten, vad jag verkligen tror på, det är vad den här berättelsen säger om vem Gud är. Att den Jesus som Maria födde verkligen avslöjade och personifierade Guds kärleksfulla ansikte. 100%. Jag börjar med åren blir ganska trött på tvivlet faktiskt. Vetenskapens tvivel, Svenska kyrkans tvivel och inte minst mitt eget ifrågasättande. Att ens försöka förklara eller undersöka huruvida det var Josef eller en romersk soldat som var biologisk pappa till Gud känns bara löjligt. Kan man förklara Gud? I Lukas så kommer ängeln till Maria. Läser man i Matteus så kommer ängeln till Josef. Bibeln är full av motsägelser. För mig spelar det ingen roll eller
det kanske till och med är viktigt, därför att livet är ju motsägelsefullt. Livet går inte ihop. Våra berättelser går inte ihop. Det som betyder något idag, det som är på allvar, kan du känna barnet sparka till i din egen mage? Kan du låta orden landa i dig? Vad gör du och jag av orden? Vad gör vi av dem tillsammans? Det handlar om att gång på gång i våra skröpliga liv våga göra precis som Maria gjorde. Att låta Gud födas i våra liv. Att våga bli livgiverskor. För mig är det underbart att våga tro att Maria verkligen vågade föda Gud. Och att Gud kanske ännu mer vågade bli människa. Precis som du och jag, med ljus och mörker. Och jag behöver inte tänka att tillkomsten av Guds människoblivande handlar om någon mörkläggning eller att Maria bluffade sig igenom det hela. För mig är Jesus 100% människa, 100% Gud. Så låt oss göra som Gud gjorde. Låt oss bli människor. Ju mer vi vågar vara de vi är av kött och blod, desto mer kan vi också bli Guds redskap. Och bara då, låt oss sluta vara något annat. Men vad rörde sig då egentligen i Marias huvud när hon fick det här fantastiska uppdraget att föda Gud? Hur skulle jag tänka? Födas i mitt liv, att bli gravid, att bli havande med Gud. Ingen kommer att tro mig. Mitt rykte kommer att bli totalförstört. För det är inte vilket barn som helst som Maria väntar. Hon bär på Gud. Och läste vi Paulus, så står det att anden finns som en borgen i ditt och mitt hjärta idag. Kan du känna barnet sparka till? Hon bär på Gud. I henne växer en regent större än den här världen någonsin har skådat. All oro, allt ansvar. Och Maria ska dessutom få en son som inte är hennes egen utan som tillhör Gud. Någonting föds i ditt liv som du inte kommer att kunna kontrollera. Khalil Gibrans välkända ord som man läser på alla dop tycker jag handlar om precis det här. Era barn är inte era barn. De är söner och döttrar av livets längtan efter sig själv. De kommer genom er, men inte från er. Och fastän de lever hos er, tillhör de er ändå inte. Ni kan ge dem kärlek, men inte era tankar. Ty de har sina egna tankar. Ni kan hysa deras kroppar, men inte deras själar. Bibeln är, det är vad jag tror, berättelsen om ditt och mitt liv. Vi bär alla på de olika bibelgestalterna inom oss. Vi kan vara Petrus ena dagen, vi kan vara Paulus och Judas när vi minst anar det. Idag så uppmuntras du och jag att våga vara Maria. Kan du känna barnet sparka till i dig? Att vara som henne och att låta Gud ta ordentligt med plats i våra liv. Något stort är på gång i ditt liv. Det är dags att låta Gud
ta fäste nu. Vad behöver vi göra för att undret ska kunna ske? Hur kan Gud födas i våra liv? Kom ihåg, utan Maria, ingen Jesus. Utan dig och mig, och där på allvar, finns inte Guds händer och fingrar på den här jorden. Hur kan vi uppbringa samma mod som Maria och låta Gud ta plats i våra liv? Det står oss att Jesus han blev född genom anden och att Guds ande är utgjuten också i ditt hjärta. Och idag så uppmanas vi, mitt i all julstress, att hålla fast och lyssna till den rösten. Att hålla fast vid hjärtats dröm, låta den ta fäste, växa sig stark, att våga tro på Gud. If God puts you to it, he will also take you through it. Om Gud låter det hända, kommer han också att låta det vända. Amen.